så kommer klubban komma ner lika långt hela tiden. Så därför kan jag med trygghet, jag står här i balans. Jag har anpassat min uppställning så att jag kan hitta min balans. Jag kan blunda, jag kan svinga. Men eftersom jag har tränat hur jag ska uppleva min kropp, nu har jag balans under fötterna. Nu har jag samma avstånd till bollen. Nu kan jag släppa klubban. En gång till. Jag hittar min balans, jag blundar. Jag svingar upp. Jag roterar. Nu har jag samma avstånd till bollen.